Det här är Joel Ekman. Han är 32 år gammal och han jobbar som en IT-operatör. Han har det inte så lätt alla gånger. Hej! Vem fan? Hej! Hej! Och som alla andra pojkar har han länge försökt hitta en flickvän. Joel, han har som tradition att åka varje år över till sin alkoholiserade farbror för att hugga en julgran. Här skulle då egentligen precis Back in Black. Fan, jag laddade upp det här på YouTube, så ni får nöja er med Kakaakeponen. Och vad ska man säga, upphovsrätten suger. Det här är annars vi får in lite sen som vi gjorde. Vi hade väldigt roligt när vi lagade den. Men som typ hela scenen skiter sig och är inte alls rolig nog. Låten får spelas. Men jag ska prata nu. Det var slut tror jag. Ja. Ha ett bra liv förresten. Scenen var tydligen. Jag kan väl göra en egen
Som ni märker nu är det tyst. Jag hade ungefär tyst i 15 sekunder. Det beror på att inte jag har upphovsrätt till Guns N' Roses Chinese Democracy. Och YouTube tillåter inte mig att ladda upp filmen ifall om jag använder upphovsrättsskyddat material. Här har man nu sittat i ett halvår och försökt få upp den här förbannade videon på YouTube. Och när man äntligen får tummen och röven att göra det, så måste man ta bort den på grund av att det är upphovsrättsskyddat. Upphovsrätten är från helvete. Det är min åsikt. Joel är lite tankspridd, så ibland har han lite svårt att passa tider. Har jag inte alls? Det har du ju visst! Hör du, förlåt för att jag skrev.